ekologisk mjölk, vanlig mjölk, dyrt, billigt, bra för naturen, dåligt för naturen. Emil, köp nu bara den ekologiska mjölken, det är bra för naturen och ja. Men är du helt jävla dum i huvudet eller? Alltså, den kostar ju fan 2 kronor mer. Ja, exakt. 2 kronor, det är ingenting. Alltså, vad ska vi ens ha 2 kronor till? Kanske köpa den nya Call of Duty Future Warfighter Advanced Warfighter Future 85-spelet. Är du dum i huvudet eller? Nej, Emil, lyssna inte på mig. Jo, lyssna på mig nu. Ta inte den ekologiska mjölken. Tänk på naturen, köp ekologisk mjölk. Tänk på mig istället, eller nej, vänta. Jo, tänk på naturen. Och köp ingen mjölk överhuvudtaget. Alltså, spara alla pengar och åk och köp den nya Call of Duty 85 redan nu. Vi hade ju lovat att göra av med pengar i onödan. Alltså, det var ju alldeles för dåligt. Emils ekonomi, alltså det håller ju inte längre. Ja, och jag lovade också att inte få Emil att förstöra den dagisbarnens liv. Och vi minns ju alla hur det gick med det. Kom! Oh, alltså, jag får verkligen en dålig feeling av det här. Så vi borde bara köpt mjölken och åkt hem som vi planerade från början. Nej, det här är en svinbra idé. Alltså, snart kommer vi ha den nya Kod 85 och då kommer alla älska oss. Men varför skulle alla älska oss på grund av det? Men i alla fall, Emil, kan du bara ge din plats nu till personen här med kryckor så vi i alla fall har gjort någonting snällt idag. Fuck honom, alltså, om han ville sitta ner så skulle han ju tänkt på det innan han bröt benet. Men vadå, tror du han valde själv att bryta benet eller? Nej, men alltså, jag säger bara om han vill göra sig märkvärd och bryta benet och sånt. Det är liksom fine, men det ska fan inte gå ut över Emil. Men vadå, alltså, kommer du inte ihåg hur du betedde dig när Emil hade brutit benet? Ja, men det var ju en helt annan sak. Alltså, då fick ju Emil inte någon sittplats. Så i alla fall, vi ska av nu. Så Emil, res upp. Herregud, Emil, stoppa barnvagnen! Stoppa barnvagnen, Emil! Emil, barnvagnen, stoppa! Emil, skit i barnvagnen. Det tar alldeles för lång tid. Alltså, fokusera på affären och kolla till 5 nu. Seriöst, det tar alldeles för lång tid. Det tar typ max 2 sekunder kanske. Ja, och det är ändå 2 sekunder för mycket. Och det är ändå redan för sent nu. Det där barnet är nog... Ja, det är för sent. Hej. Jag skulle vilja köpa den nya Call of Duty Future Warfighter Advanced Future Warfighter Future 85. Tack. Bra. Köp spelet nu, Emil. Tyvärr, det är helt slut. Va? Inga exemplar kvar alls faktiskt. Ja, men vänta, vadå slut? Det finns ju ett exemplar precis där. Ja, det är bra, Thomas. Spara det sista exemplaret till dig själv. Det är du värd. Ja, det är du. Helt slut. Och då var den videon slut. Och ifall ni gillar den så kan ni klicka på tummen upp. Det är status bland YouTubers att ha många tummar upp. Så att, snälla, gör oss coola. Ifall ni vill se en till video så kan ni klicka på den här videon här. Och ifall ni vill se vår serie, vår SVT-serie, klicka här. Då får ni till en trailer. Eller så går ni på svtplay.se och se på den. Konstnären får sin mamma gråta, titta på den.